Hej, nu ska jag visa mina läppprodukter och då börjar vi med lip balms. Då har jag ett från The Body Shop. Det är cranberry. Ser ut så. Luktar inte gott. Jag får skynda mig lite, inte så mycket bättre på telefonen. Jag har sen ett Kommunal Skåne som är jättebra. Det luktar gammalt bild, alltså gammalt gummi eller något sånt. Jag har ett lip balm strawberry från Sensei. Det luktar gott. Återfuktar väldigt bra. Sen har jag ett Nivea Vitamin Shake Atchi and Wild Apple. Det är luktar gott i alla fall. Sen har jag ett vanligt Nivea Lipsil. Sen har jag ett Natusan Lip Repair. Det där är sönder just nu så att jag kan inte. Sen har jag en Miracle Lip Oil som luktar citron. Det var alla dem. Sen har vi läppstift. Då har jag ett från Max Factor som är i 825 Pink Brandy. Det är matt. Sen har jag ett från Starlips Nordic Cap. Det är i LS01. Väldigt så här somrig färg. Sen har jag ett från Your Flame Beauty. Det där är från Rushing Rose. Det är också väldigt fint på läpparna. Sen har jag läppglans. Där har jag 5 stycken. Här är ett Gloss Booster från Your Flame Beauty. Det är där man ser inte det för det är väldigt rinnigt och väldigt klibbigt. Sen har jag ett lipgloss från H&M. Det är där. Sen har jag ett dubbelt lipgloss. De är jättepigmenterande. I alla fall detta. Sen har jag ett rosa. Som också är jättepigmenterat, det där. Så det gillar jag. Sen ett lipgloss från Nordic Cap. Också jättepigmenterat. Sen har jag ett Moisturizing Lip Gloss från Isadora. Det är nummer 40. Purple Deluxe. Men det var alla mina läppprodukter. Men vi ses. Ha det bra så länge. Så ses vi. Hejdå.